Den här färgen kommer jag strax att sila, men det första steget det är ju att provocera ett skinn som är det bästa locket. För det skinnet kan ju vara starkt nog att skära runt i kanterna och lyfta upp. Men när jag har ett skinn som inte går att skära rent och lyfta upp, då kommer silningen in. Ska jag sprutmåla med linoljefärg i några eleganta sammanhang kan det också vara förebyggande att sila färgen så att det inte har kommit någon liten fluga ner i någonstans någon gång och få driftstopp. En färgburk som har fått ett tjockt skinn, inga problem, för det kan ju skära runt kanterna och lyfta upp. Men om jag har en färgburk med ett sånt där litet skinn som inte tål att ta i, men som rullar ihop sig som små flugvingar när jag målar, då silar jag. Och ett sätt att sila är ju en sån här tratt som i botten har ett väldigt, väldigt fint nät som tål linolja och de kemikalierna som används. Då ska färgen vara så fint riven. Pigmenten ska vara finfördelade i oljan så att det verkligen rinner igenom. Självmant. Skulle det gå lite trögt om färgen skulle vara lite för tjock så har jag möjlighet att värma färgen när jag silar den, för då rinner den mycket lättare. Jag kan även ha en liten pensel och köra runt och pressa. Men det ska kunna rinna självmant på detta sätt. Vi ska måla den här fönsterbågen som glasades igår. Och det är väldigt bekvämt och trevligt att kunna måla direkt på det nylagda kittet. Hänger jag upp den på detta vis så kan jag ju måla både utsidan, insidan och alla kanter på samma gång. Jag lägger på flödigt med färg. Här kommer det till att suga rejält på ändarna och därefter så stryker jag ut färgen jämnt och ser till att jag får in den i alla gropar. Men undviker det där lilla duttandet, för det gör ingen större nytta. Lägg på färg, stryk ut. Och jag gör likadant på den här sidan. Och det suger rejält med färg. Och då försöker jag hålla samma vinkel på penseln hela tiden, ungefär 45 grader. Jag för penseln med samma vinkel. Och då kan man se på sidan här att jag målar ju inte ut på den kanske tänkt vita insidan, utan penseln glider över. Och glider inte runt på baksidan. Jag kan med andra ord måla både rött och vitt vid samma tillfälle utan att det flyter ihop. Och då sparar jag ju väldigt mycket tid. Och jag målar ut på glaset. Det ser lite brutalt ut, men det skär jag rent sen i slutskedet. Om jag nu håller på och gnuggar för mycket och målar tunt på kittfalsen, då kan jag ju få en sträckning i det lilla skinnet som har blivit om jag väntar några dagar, och då blir det rynkor. Så att man lägger på färg, stryker en gång och sen är det klart. Och därefter så vidgar jag ut och målar de stora ytorna genom att lägga på och stryka ut. Nu känner jag i penseldraget när det kommer till ett ställe där det ligger alldeles för tjockt och glattar penseln iväg. Där det är för tunt, där känner jag att det strävar emot. Jag ska ha ett jämnt fint motstånd i penseln.
Nu är denna penseln väldigt flexibel. Den kan kanske tyckas lite liten för stora breda bågar och fönsterkarmar och annat. Den är ju lite för stor, känns det som, för spröjsar och sparmålning. Men den är ju anpassad så att toppen går väldigt fint in i hörnen. Och när jag trycker på så går den ut och breddar sig så att den blir lika bred som hela fönsterbågen. Den här linoljepenseln har ju en finess. Trots att jag nu har målat fram och tillbaka flera gånger och vridit den runt från olika riktningar, så har jag inte kunnat få ner färgen ända ner i roten. Borsten här är så tät att det stoppar här uppe. Och det gör att den blir väldigt lätt att tvätta den gången jag önskar byta kulör med denna pensel.